Alltså jag älskar verkligen att berätta historier, jag älskar jobbet, jag älskar liksom grunden bakom, och jag tror att det är viktigast att drivas till större del av det. Att kunna göra ett så bra jobb, att någon älskar ens jobb, det är ju det enda jag vill med mitt jobb. Kreativitet är väldigt viktigt att omge sig av. För att bli inspirerad och för att komma vidare på något sätt. Ofta så klassar vi manliga egenskaper som det kvinnor ska sträva efter om de är starka. Hela världen borde kanske heller inte nedvärdera kvinnliga egenskaper. Att ha nära till sina känslor, ett omhändertagande, det vi traditionellt har klassat som kvinnliga egenskaper, kanske är något fler personer borde sträva efter. Vi kanske skulle ha färre krig, vi skulle kanske ta hand om varandra och världen bättre om alla womaned up.